Tack ska du ha. Och det är jättekul att vara här och bli inbjuden till internetdagarna för att prata om Skolverket i de här sammanhangen. Och vi har fått en väldigt bra start på vårat pass här ifrån både utbildningsministern och här från Peyman som har berättat om också hur det funkar ute i skolan. Och vi tänker prata om några saker som kopplar an egentligen till båda de här världarna och berätta om vad vi gör på myndigheten just nu. Och digitala nationella prov är någonting som nämns vid flertal tillfällen här nu. Givetvis ska vi prata om det också här. Digitalisering handlar ju väldigt mycket om att göra saker tillsammans, har vi kommit fram till när vi har jobbat framförallt med digitala nationella prov. Och även i olika andra typer av sammanhang. Det är väldigt få aktörer som klarar av en hel uppgift själv idag. Man måste knyta allianser, man måste ta lärdom av vad andra har gjort, andra myndigheter, andra organisationer och i andra sammanhang för att klara sig idag. Och vi kommer in på det lite senare i vår presentation idag. Vi kan börja med Kjell. Vad står vi inför idag? Ja, vi har en lång rad utmaningar kan man väl säga. Jag vill bara komplettera det som du sa där Mattias, att ingen klarar egentligen att göra det här som vi måste göra ensam. Och det krävs olika typer av kompetenser. Och egentligen så är väl du och jag ett ganska bra exempel på det. Vi representerar också ganska olika kompetenser som finns i Skolverket. Stämmer bra. Du representerar mer den tekniska delen skulle jag vilja påstå. Och jag är skolutvecklingsmänniska då. Avdelningschef för skolutvecklingsavdelningen och du är avdelningschef för vår verksamhetsutvecklingsstöd som håller i den digitala utvecklingsplanen bland annat som vi arbetar med. Ja, och vi klarar oss inte utan varandra och på samma sätt skulle jag säga att kommunala eller andra förvaltningar klarar sig inte utan att den här kompetensen finns och samarbetar på ett bra sätt. Ja, vi lever ju i en tid skulle jag säga som är digitaliserad och då handlar det ju om för oss som arbetar i skolans värld att också inse att det handlar om skola och lärande i en digitaliserad tid. Det är det vi måste tänka på, det är det vi måste agera utifrån. Digitaliseringen går väldigt snabbt, vi tycker att vi lever digitalt idag men framtiden kommer att vara ännu mer digital. Och det här ger ju nya möjligheter och nya utmaningar, det har vi ju säkert hört från den föregående föreläsaren här som jag tyckte gjorde en fantastisk presentation. Det går verkligen att göra saker med en medveten strategi och med medveten vilja. Så vi får en massa nya möjligheter och en massa nya utmaningar. Både sådant som vi direkt kan hämta in frukterna från och annat som vi verkligen måste jobba med för att det ska bli en positiv utveckling. Om vi inte hanterar saker som säkerhet till exempel och annat så riskerar vi att få stora problem. Nya krav på skolan och olika förutsättningar. Ja, skolan måste naturligtvis digitaliseras. Vi har ju den största utmaningen av alla. Så kanske ett av de största förändringsprojekt som skolsystemet i Sverige har stått inför. Det är att digitalisera de nationella proven. Det är en enorm utmaning. Om några år så ska 100 000 elever samtidigt kunna gå in och arbeta med digitala nationella prov. Och då ska det fungera. Utan undantag. Det är en jätteutmaning. Och ska det kunna fungera så måste det finnas teknik, infrastruktur. Men det måste också finnas kompetens hos dem som ska se till att genomföra proven. Jag kommer tillbaka till det med kompetensen om en liten stund. Vi har, som ni har hört här tidigare, Anna Ekström var inne på det, att Skolverket har uppdrag. Vi har uppdraget att digitalisera proven, men vi har också en främjande roll. Vi har ett stort regeringsuppdrag som handlar just om att främja digitalisering i skolan. Och där jobbar vi ju med en lång rad olika insatser, framför allt för att stärka kompetensen hos lärare och skolledare. För vår del så är det väldigt angeläget att vi kan sätta undervisningens kvalitet i fokus. Digitala verktyg, digitalisering i skolan ska användas när det förbättrar kvaliteten i skolans verksamhet. När vi pratar om lärarens kompetens så pratar vi ofta om att lärarens kompetens att använda digitala verktyg ska öka. Ja, det ska den givetvis. Men i den kompetensen måste det också finnas kompetens att kunna välja andra verktyg när andra verktyg än de digitala är bättre. Det pratar vi väldigt sällan om, men jag skulle säga att det är en helt vital del i en lärares digitala kompetens att välja rätt verktyg. Det kanske inte alltid är digitalt.
När det gäller kompetensutveckling så vänder vi oss till lärare, men vi vänder också till rektorer. Det är ju helt nödvändigt att rektor vet hur man leder förändring, hur man arbetar med att få förändring till stånd. Och det kanske är särskilt centralt när det gäller just digitala frågor. Sen driver vi också frågor om standardiserat informationsutbyte. Mattias? Ja, vi nämnde ju den digitala strategin för skolväsendet tidigare och handlingsplanen som är framtagen. Och vi har ju tagit steg i den riktningen redan nu genom några områden som vi tänkte nämna här. Digitalisering handlar också om informationsutbyte, tillgång till data, utbyte av data mellan skolor och myndigheter och mellan andra aktörer också. Och för att det ska fungera på ett bra sätt så är det ju viktigt att vi är överens om hur det ska gå till. Alltså vad är det för spelregler som gäller, vilka standarder är det som gäller? Och där har vi klivit fram och sagt att vi tar ett ansvar för den här frågan på nationell nivå. Och rent konkret så tar vi och kliver in som ordförande i TK450 från och med årsskiftet. Och kommer att driva de frågorna från Skolverkets håll. Så att vi blir då en väldigt viktig aktör i att det här arbetet går framåt. Att vi kommer till mål med de här sakerna. SS 12000 till exempel, vad händer med den? Vad ska vi göra med den? Är det version 1 eller 2 som gäller? Vi tänkte att vi ska gå i mål med de sakerna nu ganska rast och i den takt som krävs. Och där har vi ju då med oss flera aktörer från ett brett underlag av aktörer på både från privata marknaden och från andra områden. Utan ett fungerande standardisering av informationsutbyte så kommer vi nämligen att hamna i de här frågorna. Vad händer när en elev byter skola? Vad händer med information när vi får logga in administrativt till olika system med olika identiteter och behörigheter? Vad händer med informationen som vi egentligen då redan har lämnat ifrån oss som vi nu vill kunna återanvända, för att den finns ju redan någonstans. Någon känner redan till det jag skriver in en gång till. Det finns en hel del saker här som bygger på att det finns klara spelregler på den här marknaden och i det informationsutbytet, och där kliver vi fram. För data om skolorna, vi har rätt mycket data om skolorna på myndigheten och som vi samlar in idag. Det är om skolenheterna, det har att göra med resultat från skolorna och andra statistiska mätpunkter som används i olika typer av sammanhang. Det vi gjorde i våras, det var att vi släppte ett öppet API, för vi tycker att det finns andra som kan bygga bra applikationer på den här datan. Så att den datan finns tillgänglig från och med i våras för de som vill utveckla system på den här datan och göra anpassade systemlösningar eller på annat sätt tillgodose det som vi inte gör från Skolverkets håll genom det här. Alltså vi erbjuder här en öppen datalösning som man kan bygga andra saker på. Och vi tror att det här är lite ett framgångsrecept för att jobba tillsammans, att öppna upp, tillhandahålla, standardisera och göra saker och ting tillsammans sedan på det sätt som behövs. Och på de olika variationer av behov som finns för olika elever, olika skolor och i olika systemlösningar framöver. Vi har pratat en del om digitala nationella prov. Där är ju vårt största projekt egentligen. Det är ett innovationsprojekt. Och det är innovation på egentligen alla punkter. Hela Skolverket är involverade i arbetet på ett eller annat sätt. Det är väldigt få som inte är involverade i det. Men vi räcker inte till för att lösa uppgiften i sig, utan vi måste knyta till oss organisationer, andra myndigheter och andra aktörer på ett eller annat sätt för att lyckas med den här uppgiften. Bara ur huvudet så skrev jag ner några stycken som jag direkt kom på att vi har kontakt med på ett eller annat sätt. Nu kanske det sitter någon här och säger, men varför står inte vi med? Nej, listan är lång. Och den ska vara lång. För att göra någonting så komplicerat som digitala nationella prov kräver att man får olika inspel, olika specialistkunskaper och andra delar som gör att den här lösningen blir den absolut bästa som vi någonsin mäktar med att göra. Skolorna och huvudmännen till exempel, där tog vi kontakt med specialpedagogiska skolmyndigheten, för de kan det här med funktionshinder och hur man jobbar med funktionstillgänglighet i den här typen av sammanhang. Det är bättre att prata med de som är duktiga på att göra, helst de som är bäst på att göra de olika sakerna. SKL, Friskolornas Riksförbund, Swedish EdTech, DIGG är en viktig samtalspartner i det här, ESAM är vi också med i för att jobba mer myndighetsövergripande. Ungefär vilken myndighet ska ta vilken roll och vilken uppgift i ett samhälle som behöver digitaliseras, där det krävs väldigt mycket djup specialistkunskap för att det här ska bli bra och funka på nationell nivå. Internetstiftelsen såklart, på ett väldigt bra sätt. Vi har pratat runt
Skolfederationen som en komponent i den lösning som vi kommer att leverera. Universitet och högskolor som kan hjälpa oss att utveckla prov på ett digitalt sätt som vi inte gör själva. Internationella kommittén, ja, ni märker. SCB som har väldigt mycket information som vi använder i det här. Och så här kommer det att se ut, tror jag, i framtiden. Det här tror jag är lite framgångsreceptet, att istället för att var och en försöker göra allting själv så försöker man se vilken är bästa gruppkonstellationen där vi kan lösa uppgiften tillsammans, som bygger på överenskomna spelregler, som bygger på gemensamma mål, för alla vill ju att skolan ska bli bra. Det delar vi ju allihopa. Jag har varit inne på det med digitala nationella prov, men om vi stannar lite grann till där, så när det gäller det här samarbetet som Mattias har pratat om, så är det ju helt centralt att vi har en lång rad samarbete med en lång rad olika aktörer. Och det kanske skiljer sig något mot hur statliga myndigheter har arbetat tidigare i alla fall. Men det här är nutid och framtid, skulle jag säga. Och det här samarbetet, bland de här så finns det ju några som vi har mer än med andra kanske. Särskilt SKL har vi ju ett nära samarbete med, och Friskolornas riksförbund, men också med Swedish EdTech till exempel, i läromedelsfrågor till exempel. Med SKL så har vi ju både övergripande strategiska frågor med utgångspunkt i handlingsplanen, men också väldigt konkreta, handfasta frågor. Till exempel så har vi tillsammans med SKL diskuterat möjligheten att ha ett kontaktpersonsregister hos alla huvudmän. Och det håller vi på att skapa. Vi kommer snart att gå ut med en sån förfrågan. Vi vill ha en direkt kontaktkanal till alla landets skolhuvudmän för att snabbt kunna få ut information från framförallt från Skolverket, men också från SKL. Så det kan handla både om övergripande strategiska frågor och mera konkreta handfasta frågor. Proven är ju, skulle jag säga, någon sorts isbrytare för att driva på skolans digitalisering. Det går inte att komma undan. Alla elever ska kunna göra de digitala proven om några år bara. Och det kommer att kräva att digitaliseringen fortsätter snabbt. Men vi vet ju att det finns många skolor som inte har tekniken, inte har infrastrukturen, inte har kompetensen. Så därför jobbar vi med olika typer av insatser där vi bland annat kommer att försöka söka upp de skolor som vi vet har stora behov av utvecklingsinsatser. Och de kommer vi att rikta särskilda insatser till ungefär på samma sätt som vi gör inom ramen för Samverkan för bästa skola, som flera av er kanske känner till, där vi jobbar i nära samspel med utvalda huvudmän och skolor. Det här, ny infrastruktur, jag har nämnt flera exempel på det redan. Det är många olika typer av kontakter och kanaler vi behöver ha mellan skolor och Skolverket. Vi kommer ju, när det gäller digitala nationella prov, att distribuera proven digitalt naturligtvis. Vi kommer att samla in data på ett sätt som vi inte har gjort tidigare. Det ställer krav på oss, det ställer krav på huvudmän och skolor. Höga krav på säkerhet, tillgänglighet. Och det ställer också höga tekniska och administrativa krav på skolorna. Vi vet att det finns en efterfrågan på vad är det vi verkligen behöver då? Kan ni tala om vad vi behöver? Ja, det kan vi. Vi har gjort det. Anna Ekström nämnde förut att vi har fått föreskriftsrätt om vilka förutsättningar som behöver vara på plats. Och det kommer vi att gå ut med. Och vi kommer också att tala om vilken kompetens behöver man ha då? För det vet vi att skolor frågar efter. Vilken kompetens behöver vi ha för att kunna genomföra de nationella proven digitalt? Det kommer vi också att gå ut med information om. Ja, lite konkret, det är ju en utmaning när man gör en sån här grej som digitala nationella prov att kunna få med alla skolor. Det är det som är målet. 100% av de skolor som berörs av nationella prov ska ju finnas med och hoppa på det här när vi sätter igång. Och utmaningen i det ligger också i att göra det så enkelt som möjligt för er skolor som sitter här idag, så att ni inte behöver göra mer investeringar än vad som nöden kräver, men ändå på en sån nivå att de här proven kan genomföras utan avbrott och utan att det blir störningar i den hanteringen. Och som ni ser, identitetsfederation är någonting som vi tror på är framtiden för hur vi hanterar identiteter, behörigheter, provisionering. Det kommer att ta en tid innan alla skolor är där, men vi ser det på det sättet att det är mot det hållet som vi går. Vi gjorde första testskottet med en skola för ett par veckor sedan som har gått hela vägen nu från att sätta upp det här till att man kommer åt nu själva provplattformen via en federativ lösning. Så att vi är på god väg att landa i det här och
Vi tror också att i ett senare steg ska man givetvis kunna använda det här till andra saker, komma åt andra typer av tjänster som vi har. Ja, innan vi slutar, några minuter kvar kanske, så har vi redan varit inne på det mesta om det som står på den här bilden. Det är nya möjligheter men också nya utmaningar. Vi kommer att ta oss an dem tillsammans med många av er och många andra aktörer som vi redan har räknat upp. Och som sagt, vad det handlar om att göra saker tillsammans på delvis nya sätt och vara öppen för innovationer och kreativitet. Data igen. Data handlar ju väldigt mycket om inom digitalisering. Hur får vi tillgång till högkvalitativ data och hur ser vi till att vi kan dela den på ett säkert sätt som inte kränker någon integritet eller på något annat sätt? Standardisering i grunden, en överenskommen spelplan hur det här ska fungera är någonting som vi jobbar med. Och den där sista, det är ju egentligen ett medskick till alla deltagare här. Jag tror att vi är i en värld där vi måste hitta vår unika roll i ett ekosystem. Vårt unika bidrag som vi kan bidra med tillsammans med andra. Och det är så som vi tar oss an de digitala utmaningarna i framtiden. Tack. Mm. Tack. Har vi några frågor till Kjell och Mattias när vi har dem här på golvet? Jajamän. Peter, ser jag viftar där uppe. Ja, Peter Becker, stiftad datautbildning. Det är otroligt roligt att se Skolverket i den här rollen som den som driver tillsammans med departementet och på Uppsala hus driver de här frågorna om digitalisering. Det har säkert många här längt efter. Vi har jobbat med det länge och det är väldigt glädjande. En sida av det är att se det som till exempel professor Åke Grönlund framhäver. Digitalisering är inte en teknikfråga. Ni pratar ganska mycket om de tekniska förutsättningar som måste skapas och som det är viktigt att Skolverket leder utvecklingen av. Men den stora utmaningen är egentligen den mentala. Alltså den att, till exempel som Peyman visar, det här att dela erfarenheter mellan huvudmän. Att gemensamt, och där tror jag att det handlar väldigt mycket om professionerna i skolan, och det är både ledare och lärare, delar erfarenheter. Den dimensionen, tänker jag, är väldigt viktig att Skolverket arbetar med. Till exempel konkret när det gäller utveckling av digitala prov, där utredningarna och försöksverksamheten ligger. Det är otroligt viktigt att hitta former att sprida och dela de erfarenheterna. Och det är en sorts fråga då, hur tänker Skolverket framöver att hantera och jobba med de frågorna som är just det mentala. Det är att förbereda alla lärare, alla skolor. Sammanfattningsvis då så säger Peter här att det är lätt, eller tenderar lätt att bli en teknisk dimension, teknisk fråga, men att det är en viktig mental del också kring hur vi delar och samverkar kring de här frågorna. Ja, vi har pratat mycket teknik och det har vi gjort särskilt med tanke på att de digitala nationella proven kräver viss teknik. Men jag håller helt med dig, Peter, om att det handlar om så mycket annat. Det är väl det som jag försöker representera här då. Det handlar egentligen om att, som jag sa då, att skola och lärande i en digital tid, där finns det en mental förflyttning som vi kanske behöver göra. Och det vi ser framför oss, det är en lång rad skolutvecklingsinsatser som vi gör i samråd med andra som syftar just till att användandet av digitala verktyg blir en naturlig del i skolans verksamhet. Det skulle vara förfärligt om det blev så att elever för första gången, nu är det väl en utopi, den första gången man möter ett digitalt verktyg när man ska göra de nationella proven, då har vi inte lyckats med någonting, även om tekniken finns. Så det handlar verkligen om att arbeta med digitaliseringsfrågorna på ett brett sätt. Tack, vi behöver avsluta där. Så ett varmt tack till er. De kan få en varm applåd till, tycker jag. Tack. Den handen så kan vi. Tack snälla.